Tjena allihopa, hoppas ni var inne på min stream som jag just hade. Det här blev ett kort video, insåg man. Men i alla fall, vi är på skolan. Och jag tänkte säga att det är stream ikväll klockan... Men vi kör klockan 2:30 nu hemma. Så 14:30, stream Fortnite. Det är lite nice. Ja, på skolan. Det är svinna, så det är det är en kort dag idag, vi börjar för kaniner. Så nu är jag på skolan och hunnit min på min stream. Jag vet inte, vad tror ni? Är ni lediga idag eller när börjar ni skolan? Skriv det i kommentarerna. Det är måndag nu, 17 december. Och jag tänker att jag kör som en liten nedräkning till 2000. Nu har jag inte börjat hela december, men det blir som en liten idag, stream varenda dag fram till nyårsafton. Kommer inte att gå, kommer jag på nu. Fram till den 30:e tror det blir, för jag ska ut på skidsemester sen. I alla fall, det blir svinbra. Hoppas ni är inne på streamen. Hoppas ni kommer inne på streamen klockan 14:30 sen. Så hörs vi, hej då!